är världens bästa debattprogram. Ni är väldigt välkomna. I Kärrtorp attackerades ju som ni vet en antirasistisk demonstration av nazister. Och nu i Malmö kämpar en ung man för sitt liv efter att också ha blivit attackerad med kniv den 8 mars. Och även där så har de misstänkta kopplingar till nazismen. Johnny Puma Höglin, du har varit aktiv nazist. Mm. Du är dömd för att ha jagat folk med kniv för att de inte tyckte som du. Ja. Men alltså, vad driver en människa att göra en sån sak? Vad som driver en människa, det är liksom, det, för det första är det att man tror att man gör någonting för någonting högre. Man rättfärdigar sina handlingar med våld för att man tycker att man gör det för en större sak. Alltså ändamålen helgar medlen. Det trodde du? Ja, och det är många andra som gör det än idag faktiskt. Man tycker att man begår våld för en högre, större sak. Och vem var du ute efter? Min personliga blodsfiende, det var vänsterfolk. Eftersom att jag ansåg att invandrare kan inte hjälpa att de föds invandrare. Men vänsterfolk hade ett val. Och de valde att stå emot oss. Så att jag såg dem som lägre. Som mig då? Ja. Ja, men precis, Mona Sahlin. För att i somras i Almedalen blev ju du kallad landsförrädare. Det hade väl du gjort på din tid? Mm, absolut. Och då när du var där och tog fighten med svenskarnas parti som är rasistiska i sin ideologi, så tyckte du att du var ganska ensam som politiker, etablerad politiker? Ja, själva tanken att där stod det nazister på torg i Almedalen. Ett parti som bara för några år sedan hette Nationalsocialistisk front. Nu har de döpt om sig till svenskarnas parti. Och det var ju inte riktigt den reaktionen bland politiker på Almedalen. Att man var upprörd över att vad gör nazister här? Vad har vi gjort för fel? Hur ska vi agera? Och när vi demonstrerade mot dem så var vi ganska få som gjorde det. Sen kan jag tycka att jag får bara bekräftelse av om någon tycker jag är en landsförrädare för att jag står upp för demokrati och mot fascismen. Då har jag gjort något bra. Så kan jag det var du inte så överraskad, men den liksom flata reaktionen eller att man tog lätt på det tyckte du då? Ja, för mig är det historielöst. Det är ju inte bara Johnny här. Vi har haft nazister i Sverige och på gatan under många, många år. Det har begåtts många mord av de här grupperna. Många av de som är aktiva idag har varit dömda både för mord och för dråp. Så vi har nazism i Sverige och det är inte bara förvirrade unga killar. Det är en ideologi som är våldsbenägen och den måste hela demokratin stå upp emot. Men Johnny, du tycker väl, jag har förstått att du tycker inte det bara är de andra politikerna som har, du tycker politiker generellt har varit lite lama här, även Mona. Ja, absolut. Jag tycker liksom att jag tycker svensk politik, den är liksom både handlingskraftig och impotent på många olika sätt från vänster till höger. Eftersom att jag tycker inte att det kunde ha gjort saker och ting långt tidigare, men det var ingen som gjorde det. Vad skulle hon ha gjort när Mona har ju varit en politiker med makt? Ja, hon kunde ha gått upp och demolerat falsariet som Sverigedemokraterna har byggt hela sin politiska agenda på. För det är bara lögner och dimridåer och falsarier från början till slut. Ja, men sanningen är ju att jag har varit politiker i många år och absolut, jag hade kunnat göra mer. Mm. Och jag borde ha kunnat förstå saker tidigare. Men det är också så att ska vi mota det här så måste vi ju se att demokratin är hotad för alla. Inte bara för dem som nazismen utser till sina offer. Och då måste det vara verkligen alla. Man måste tjafsa emot i kafferummet. Journalister måste våga benämna detta för den våldsideologi det är. Politiken måste våga ta debatten med Sverigedemokraterna. Också för att mota svenskarnas parti. Det var ingen parti. Som gjorde det och kolla vad som hände. Eller vi vänder om ryggen och vi ska isolera dem och ditt annat. Vad hände? Nej, jag har inte sagt det. Du behöver inte säga att nej, men du alltså, rent generellt. Rent generellt så var det så. Snacket gick så. Okej, du för egen del, men rent generellt. Och det var fel att säga så. Man ja, måste precis. Ta debatten. Så grattis riksdagen. Nu har ni monstret ni vänder ryggen åt. Ja, se till att de inte växer ännu mer. För att de har ju fått ett allt större självförtroende vill jag få fram också. För att, precis, och vilka fick luft under vingarna när de kom till. Nu sitter ni på Sverigedemokraterna som vi faktiskt inte har här nej, idag. Jag menar, ja, nej, okej, de är inte här och kan försvara sig så visst, fine, vi kan lämna dem så. Nej, men jag menar nazisterna nu. Vi har Gyllene gryning i Grekland. Det är Svoboda i Ukraina. Så att nu har vi en nazistisk rörelse som har självförtroende. Som står på gatorna, delar ut flygblad och som ställer upp i 30 kommunval i Sverige. Ja, det är historiskt unikt i Sverige. Och nu pratar ju alla om det kan man säga, Lena Berggren. Du har forskat på fascismen länge. Ja.
Men i somras så säger Mona att de liksom fnös åt företeelsen i Almedalen. Har vi tagit för lätt på det eller? Ja, det tycker jag absolut att vi har gjort. Alltså, vi har en obruten tradition av fascism i det här landet sedan 1924. Den har aldrig brutits. Däremot så har aktivismen inom rörelsen varit mer eller mindre tydlig, så att säga. Det går i cykler. Men fascismen har hela tiden funnits. Det vi ser idag är ju också ett resultat av det, att fascismen står starkare i Europa än vad den har gjort sedan 30-talet. Vi har Sverigedemokraterna i riksdagen. Det är klart att det ger de här rörelserna självförtroende. Så länge vi fortsätter att reducera det här problemet till ett ungdomsproblem eller ett socialt problem, så har vi stora problem. För det är inte ett socialt problem, det är inte ett ungdomsproblem, det är ett politiskt problem, det är en politisk ideologi. En fullvärdig politisk ideologi på samma sätt som socialism eller liberalism. Och den måste man lära sig hur den fungerar, för annars så förstår man inte hur politiken och aktivismen. Men bara så jag förstår, det är inte så här att du tycker att vi i media förstorar upp det och har krigsrubriker nu, utan du tycker på riktigt att det är någonting som händer? Det är någonting som händer. Sen kan man väl tycka att det vi har varit väldigt, väldigt dåliga på i Sverige vad det gäller att bekämpa fascismen, det är att ha kontinuitet i arbetet. Det går liksom, det kommer i vågor, och så kör vi en kampanj eller vi kör liksom ett projekt. Och så tror vi att vi har löst problemen, men det funkar inte så. Det krävs ett långsiktigt arbete. Och i det perspektivet så är det så ytterligt tragiskt att se att den regering som idag föreslår att nu ska man prioritera hatbrottsutredningarna igen. Det är samma regering som 2006 prioriterade ner det här området. När man alltså hade, då man då under slutet av 90-talet hade lyckats genom faktiskt riktade insatser trycka tillbaka de här. Få folk i fängelse, få rörelsen på mattan. Och sen så tappar man hela kompetensen. Ja, men då frågar vi Roger Haddad. Du är folkpartist och sitter ju inte i regeringen personligen, men ditt parti gör det. Vad tycker du om den här prioriteringen? Jag tycker att polisen och säkerhetspolisen har prioriterat. Det är fel när man påstår att säkerhetspolisen inte prioriterar hatbrott. Nu förtydligar vi det här uppdraget. Men media och de politiska partierna, inte minst de större partierna, fokuserar på nazism och fascism när det händer väldigt allvarliga saker. Men när vi gör studier. Men menar du att inte, jag har också förstått det som att först att man återigen prioriterar hatbrott. Har det inte varit en period när det inte har varit på så högt på agendan? Ja, så säkerhetspolisen har en viss mängd. Men menar jag utifrån era direktiv? Jo, det finns ju lagstiftningen är inte fel på, utan däremot tillämpningen, det är det vi har sagt nu. Erik Ullenhag och Beatrice Ask har gått ut och sagt att slå ett slag för det här förtydliga uppdraget till Rikspolisstyrelsen, men själva lagstiftningen tycker jag är väldigt skarp. Okay. Problemet i Sverige är vardagsrasismen. Det visar alla gymnasieundersökningar. Vi ser att intoleransen ökar, och det handlar inte om nazismen som är något extremt och farligt, utan det största problemet mot svensk demokrati idag, det är vardagsrasismen. Okay. Nej, men alltså i budgetpropositionen 2006 så prioriteras det här området ner. Man flyttar resurser till ett annat område som också var jätteviktigt, nämligen terroristbekämpning. Men det var fel, skulle jag vilja hävda, och det var ett stort misstag att flytta de resurserna. Därför att konsekvensen har blivit att polisen faktiskt inte använder den lagstiftning som finns. Lagen om hets mot folkgrupp och även K-lagen. Vi har en lagstiftning i Sverige idag som... Vad är K-lagen? K-lagen är en lager från 30-talet som man kan använda mot... Alltså, uniformerade kårer. Den används, men den är fortfarande giltig. Den skulle man kunna använda. Och tillsammans med lagen om hets mot folkgrupp så har vi väldigt effektiva juridiska verktyg emot den svenska fascismen. Men det används inte, för att de här brotten lagförs inte i den utsträckning de borde. Du, Andreas Gustafsson, du var i Kärrtorp på den där demonstrationen som sedan attackerades av nazisterna. Och där fanns det ju en grupp som faktiskt gick till aktiv motattack. Behövs det på en demonstration idag om man riktar sig mot, som handlar om en sån fråga, att man är mot rasism? Först, jag var inte i Kärrtorp på den första sammanstötningen då nazister angrep fredliga demonstranter. Har du varit med på den efteråt? Ja, som så många andra, som 20 000 av oss. Men våld är såklart ingen lösning. Våld är alltid ett nederlag oavsett vem som utövar det. Men det jag tycker att vi ser är desperation och rädsla hos väldigt många människor. Vi som demokratiskt samhälle har svikit dem som faktiskt står upp mot nazismen. Och det är allt från feminister, det är vänsteraktivister, antirasister. Men den där desperationen, yttrar den sig så att man ser till att ha med sig det svarta blocket som man brukar tala om, alltså de mer autonoma vänsterrörelserna som är beredda att ta till våld? Jag har varit på väldigt många manifestationer av det här slaget. Jag har faktiskt aldrig sett
det som kallas Revolutionära fronten, AFA. Jag var i Kärrtorp då vissa journalister kom hem och var fruktansvärt illa berörda för att det hade kuppats av extremvänster. Jag såg inte det. Okej, men menar du att, att den beskrivningen inte stämmer? Att man... Det är klart att det finns en våldsutövande vänster också. Men nu sitter vi här och diskuterar nazisternas våld. Vi diskuterar ju Kärrtorp, Malmö. Jo, men vi pratar ju också om hur man ska bemöta nazisternas våld. Och faktum är ju, jag vet nu i Västerås i helgen så planeras det en demonstration som Ung Vänster håller. I, där de räknar med och i alla fall inte kommer att mota bort Revolutionär fronten och AFA, och där de också har sagt faktiskt att de kan försvara oss om polisen inte gör det. Ja, men det är den desperationen jag som journalist möter när jag pratar med vänsteraktiva runt om i landet, och det är att man känner inte längre att samhället skyddar. Man vet att nazisterna stärker sina positioner. Och att de har ju våld som strategi och de är ideologiskt drivna. Vi hade en debatt i min hemkommun Västerås för en månad sedan. Det var Vänsterpartiet Socialdemokrat som bjöd in brett. Och då lovade man att de extrema rörelserna inte var välkomna. Då deltog vi allihopa. Då är det andra buden när helgen kan jag säga. Men nu på lördag är vänstern i en stadsdel som heter Bäckby. Och jag förstår inte varför de förlägger det på Bäckby, ett invandrarhett område. Och för det andra att de inte tar avstånd. Vi kommer inte från Folkpartiet att delta i den där typen av demonstrationer. Vad säger du, Lasse Henriksson? Förstår du? Du socialistiska partiet, står på er hemsida att man ska slå tillbaka och ha fysiskt skydd med sig ut om man ska ut och demonstrera. Det tror jag är fullständigt nödvändigt, och jag kommer att vara med och försvara när nazisterna angriper folkpartimöten, kan jag garantera det. Ja. För att det är ett hot mot allihop. Alltså den järnrörshögen måste man försvara sig mot fysiskt, de kan man inte resonera med. Självförsvar är fullständigt nödvändigt. Det är inte bara en rättighet man har i nödvärnslagen, utan det är också en skyldighet som alla sociala rörelser och folkrörelser har. Men hur försvara sig? Ska man vara beredd med järnrör också? Nej, det ska man inte ha. Man ska ha ordentligt välorganiserade ordningsvakter, precis som alla andra har, va? Som behöver något skydd, kändisar eller vad som helst. Liksom, å andra sidan har säkert haft polisvakter i sin dag med sig. Vad säger du, Fredrik Segerfeldt, om den typen av demonstrationer? Och när det är så att polisen har uppenbarligen är blind på det högra ögat. Enligt Säpos egna rapporter så är högerextrema grupper ansvariga för 12 mord mellan 96 och 06. Alla andra politiska grupper är ansvariga för 0 mord. Det säger någonting. I december hade Säkerhetspolisen ett seminarium om våldsbejakande extremism. Då säger de att det finns två grupper. Det är högerextremisterna och de autonoma. Och det stora problemet är de autonoma hotet. När de andra har mördat 12 människor. Då är man blind på det högra ögat, och då måste vi försvara oss själva. Den här personen utgör ett av problemen i den här debatten. Jag själv blev misshandlad av nazister. Jag låg så här i en korvkiosk i Karlskrona och sparkade på mig för att bråka med dem. Jag har också blivit hotad av vänster. Dödshotan ska ut min adress, som ska hem och så ner mig. Båda de här grupperna är likna varandra, och bägge är två representanter för 1900-talets stora massmordsideologier. Det ena är nazismen och det andra är kommunismen. De bygger bägge på våld, bristande respekt för demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstat. Rättsstaten är... De bygger bägge på detta. Precis. Är ni lika goda? Tycker du att det är fel att fotbollslag och publikvärdar för att skylla mot huliganer? Får jag berätta om Eskilstuna? Liberala partiet, ett litet parti i Eskilstuna, hade ett möte, de var tre pers. Då kom AFA och sparkade ner dem och missade dem som hamnade på sjukhus. Sen fick de andra medlemmarna i Liberala partiet att kunna lappa hem med brev när det stod: om inte du lägger ner verksamheten så får du också stryk. Och det är precis samma individuella terrorhandlingar. Det är precis... Varför är det ena individuellt? Ja, men vänta lite, Fredrik. Det funkar ju inte. Hur förklarar du det? Den där killen de anföll, han väger liksom 35 kilo. Vad var hotet från han då? Hörni, nu pratar alla. Vänta lite då. Jag är för självförsvar, inte att man ska ge sig ut i grillar. Men vänta lite, jag måste få höra och så ska du få fråga. Nej, jag försvarar inte de som ger sig ut i fotbollshuligans lika räder på stan. Stora demonstrationer. Men jag sa inte huliganer, jag sa att det var RF hade getts på Moderater. Ja, och det försvarar jag absolut inte. Jag kommer att vara med i ansvar för
ordningsvakten på en antirasistisk demonstration nästa fredag. Det är självklart att vi ska hålla ordning på trafiken. Vi ska se att det inte kommer in provokatörer i våra led. Och kommer någon och vill mucka gräl så ska vi i samarbete med polisen helst avhysa dem. Det är det jag menar. Det här bekräftar ju att säkerhetspolisens rapporter är korrekta. Ja. För att det finns, vi har på nazistfronten är det 100 kriminella nazister som är beredda att ta till våld som metod. När det gäller så vänstermiljöerna så är det tusentals. För att de använder molotovcocktails, det är, och den typen nu av inriktning som helt andra förstärker ju det här. Jag är övertygad om att Socialdemokraterna och LO har ordningsvakter i sina demonstrationer. Det vore oansvarigt annars. Det är polisens annars. Ansvar att skydda. Ja. Det är inte bara vänta det. Nu, jag vill släppa in flera här. Vi börjar med Mona Sahlin. Demokratin kan aldrig försvaras med våld. Bra. Aldrig. Halleluja. Men att påstå att högerextremismen med de 14 mord är samma sak som vänstergrupperna, det protesterar jag mot å det grövsta. Men det är en fara nu om de som kallar sig vänster tycker att de försvarar demokratin, om de går ut och slår en nazist i huvudet. Det finns en grupp som ska stå för våldet i samhället för att försvara demokratin, och det är polisen. Så låt oss diskutera hur polisen ska ta ansvar. Ja, för hur det. Tycker du, Andreas, att, de tar, att polisen tar sitt ansvar här? Inte alls idag. Eller inte alls kanske en överdrift. Ja, men se på Kärrtorp, första manifestationen där. Det är en sån tydlig hotbild. Och man har hamnat på efterkälken. Nazisterna har ett försprång. Så är det idag. Och det beror ju på att man har varit fixerad vid sin 11 september-metodik. Man jagar jihadister. Och efter det så är det autonoma. Och sist huliganerna, de förvirrade ynglingarna. Men det är ideologiskt drivna. Det vi glömmer här när vi pratar om vänster- och högerextremism, om det vore något sorts gladiatorspel ute på gatorna. Det är ju väldigt, väldigt många grupper som nu är rädda för nazisternas våld. Det är judar, muslimer, socialister, antirasister, homosexuella, journalister inte minst. Liberaler. Liberaler, precis. Alla är rädda för nazisternas våld, ja. Men vi är ganska många fler, vi som då ska vara rädda för nazisterna. Så ju mer vi kan agera gemensamt, istället för att låtsas att det här är en fight mellan höger och vänster, ju större möjlighet har ju demokratin faktiskt att vinna. Så det är alla vårt ansvar. Det är för få som går ut på gatorna, det är för få som tar debatterna, det är för få som agerar. Det är upp till men oss. Men Fredrik Segerfeldt, ja, för i veckan har man kunnat läsa skarp kritik mot Liberalerna för att ni inte är med i demonstrationerna. Ja, ja. För att ni verkar mer bekymrade över de röda fanorna, så att säga, än det är inte över röda fanen. Nazismens det är framfart. Jag kan inte gå hand i hand med någon som missar mina kamrater och politiska skäl. Men på söndag klockan 17 på Sergels torg har vi en tvärpolitisk debatt eller manifestation mot nazism. Där bland annat Mona talar och Birgitta Olsson talar. Så vi har ordnat då en bred där alla som är mot våld är välkomna att markera mot nazism. Och är de här rösterna välkomna där? Om man är demokrat och om man tar avstånd från våld som politisk metod, ja. AFA inte välkommen. AFA inte välkommen. Och då vill jag se in där. Lena också. Jag vill inte klumpa. Jag är liberal också. Ja. Det är ganska stor skillnad om man tittar på det ideologiska budskapet inom, om man då pratar kommunism, som är den revolutionära formen av socialismen och fascismen. Och kopplar man det till det här med, alltså, hatbrotten, så är det så att det är mycket som inte kommer in i statistiken av ideologiskt motiverad brottslighet som de här grupperna sysslar med. Och det är den brottslighet som riktar sig emot journalister, emot feminister, emot akademiker, emot politiker. Så du tycker att Säpos prioriteringar och statistik pekar fel, eller? Delvis så finns det liksom fel i statistik. Att det finns en större brottslighet här som handlar om trakasserier. Det här att skrämma sina motståndare till tystnad. Okay. Och det där är någonting som, och det är en politisk fråga. Det måste komma signaler ifrån regeringen om att det här ska prioriteras. Jag ska bara säga innan vi skickar frågan igen till Roger Haddad från Alliansen att Säkerhetspolisen har såklart varit inbjuden och vi räknade med att de skulle komma. Men de tyckte inte att det var ett bra tillfälle för dem att prata om hur de arbetar, så de inte är här. Men Roger Haddad, du litar på Säkerhetspolisens bedömningar, vet jag. Alltså jag tittar på Brottsförebyggande rådet, Säkerhetspolisens underlag. Jag sitter själv i Rikspolisstyrelsens styrelse. Och det vi inte har nämnt här lite grann, det är ju islamistisk extremism. Och det är att vi vet exakt
att det finns ungefär 200 personer som är våldsbejakande. Vi vet exakt att det är drygt 75 personer som åker till Syrien. Ja. Det är klart att vi följer dem. Det är klart att Säpo behöver titta på dem lite extra. Men jag har ju också läst hur de prioriterar, och då är islamisterna det största hotet mot demokratin. Därefter de autonoma vänsteraktivisterna. Exakt. Först därefter nazisterna. Tycker du att det är rätt? Som åker till Ukraina. Ja, är det rätt ordning? Ja, men ska du och jag vara mer rädda för Lasse? Ja, men det kan låta fint att det kan låta fint att vänstermiljön demonstrerar för solidaritet och rättvisa, men faktum är att de angriper politiker, de angriper Migrationsverket, de fixar molotovcocktails och använder just det här våldet som vi sitter, men ni vill ju inte ni stöttar ju det här uppenbarligen. Ni måste ju ta avstånd från det här. Tar du avstånd från allt det? Jag tar avstånd från att kasta mod och ta cocktails och missa. Men tar du avstånd från de grupperna som gör det? Jag vet inte vilka grupper det är. Revolutionära... Vad jag har pratat om, det är att när man blir angripen så måste man försvara sig. Nej! Man kan... har man rätt enligt lag om nödvärn att göra. Det finns ingen lag i det här landet som säger att du har rätt att ta till våld för någon annan gör det. Jo. Vilken lag då? Lagen om nödvärn. Hur mycket du än blir slagen så har du inte rätt att slå tillbaka en annan människa. Du har till och med rätt enligt lagen att om du känner jag vill vända för att du säger ju detta med detta har du levt så att säga. Ja, din son var varken vänsteraktivist eller nazist, men han var aktiv i MUF. Yes. När han en höstdag, alltså Moderata ungdomsförbundet, en höstdag 2008 satte sig bredvid en skolkamrat som tillhörde Rättvisepartiet, som hade bråkat med nynazisterna. Och när de kom ikapp till den där bänken så valde de att misshandla min son så illa så att det var millimeter från att jag hade fått behålla honom. Så jag anser att det finns ingenting som rättfärdigar att slå en annan människa, vad den än har gjort. Vi har demokrati. Det är vi här som sitter här som ska ta demokratin i handen, och det betyder det är från höger till vänster. Ytterlighetspartierna, och då menar jag RSA, AFA och de här och nynazisterna, de är precis lika förbannat goda kålsupare. Jag satt i 40 timmar på hans rättegång och hörde hur de bygger upp sina taktiker och hur de bygger upp för att slå varandra. Den ena parten dömdes för misshandel mot den andra, och det var hela tiden samma personer. De hade taktiker hur man skulle förhindra. Visserligen så gömde sig ett parti bakom att vi bygger bara blockader, vi ställer bara upp människor. Men det gjorde att när nynazisterna skulle ta sig förbi, ja då blev det konfrontation, då blev det bråk. Och det är ju ett jättesmart sätt att säga. Caroline, visst, du tillhör Rättvisepartiet. Rättvisepartiet, Socialisterna. Ja, och ni går ju ofta i samma demonstrationer som AFA och Revolutionära fronten. Jag måste bara ställa en motfråga till dig där. För om det är så här att en kvinna blir attackerad av en man och blir våldtagen, har hon ingen rätt att försvara sig i det läget? Jag anser inte... Du tycker inte att en kvinna har rätt att försvara sig om hon håller på att bli våldtagen? Jag anser inte att RS, det ni gör... Jo, men du kan... jag anser, nu, ska du skära jag, vill du ha ett svar eller inte ha ett svar? Jag anser att man har rätt att försvara sig i ett sånt läge. Men man har inte rätt till att gripa till våld för att du ser att nynazister står och slår någon annan. Så har du inte rätt att börja kasta in saker, gatustenar, jaga dem och så vidare. Det är totalt fel i hela det här samhället. Ja, men nu säger du emot dig själv. För först är det att man inte har rätt att försvara sig i något tillfälle. Och sen så vänder du på det och säger att läget har du det. Men, det var inte det jag sa. Jag kan säga så här då. Ni är ett typiskt exempel på att min son blev misshandlad. Jag lägger en hel skuld på er. För ni var de som drog igång nynazisterna att attackera vidare och sprida sig över Göteborg. För ni har blockader. Ni ställer upp folk i led så här för att hindra och trakassera. För att men Gunilla, att någon ställer sig på led och markerar mot nazister, det gjorde Mona i somras till exempel. Jo. Kan det lägga skulden då att någon Mona tycker sig ta rätten? Mona släpper förbi den som går förbi, men det gör man inte här. Det gör man inte. Jag har varit med. Jag har sett. Jag har varit med på de här sakerna. Det finns på hemsidor att se. Jag har sett dem. Jag har debatter med dem. Caroline, provocerar ni fram? Ja, vill gör ni ha till konfrontationen? Absolut inte. Jo, det gör ni. Alltså, men låt Caroline svara. Nu måste Caroline få svara, Roger. Du har tjötat. Det räcker nu, va?
Det är ju så här att vi, alltså aldrig någonsin att vi provocerar fram våld överhuvudtaget, utan det är helt fel väg att gå. Vill man stoppa rasism och nazism så funkar det inte att ta till våld. Och det är inte så vi gör. Men när du säger vi, då pratar du för, Partiet Socialisterna. Jag kan inte tala för någon. Men de som ni samarbetar med i det antifascistiska nätverket i Göteborg till exempel, AFA och Revolutionär fronten, går ju längre. Är det okej att samarbeta? Det får du ju fråga dem. Alltså, ja, men jag tänker, ditt ansvar är ju vem du jobbar ihop med. Då kan inte du ge ett svar. Jag måste säga, jag vill inte uttala mig för andra grupper än RS. Nej, men RS ljuger om RS. Nu måste hon få prata. Missar inte nu 14 politiska mord, bilbomber mot journalister, som faktiskt högergrupperna i Sverige genom åren har bevisligen utfört. Det blir att förneka vår egen historia igen. Och då måste man också kunna säga att man är mot allt politiskt våld, men ändå inse vilket hot nazisterna idag är för vår demokrati. Du tycker inte som Säpo att det största hotet, att Caroline och Lasse är ett större hot än nazisterna? Politiskt våld är det största hotet, och det utövar idag i första hand högerextremismen, som också beväpnar sig på ett sätt som man inte gjorde förut. Det var en nyhet i höstas. Då var det så att du hade ett antal AFA-människor slängt in giftbehållare in i hemmen hos några tjänstemän, om det var på Arbetsförmedlingen eller om det var Migrationsverket, det tror jag har skett på bägge. Det är alltså då är man mot den politiken som förs. Då är hemma hos dem, där de har barn i sina bostäder, slänger de in giftgrejer. Men det är ingen som försvarar det här. Nej, men det är så att vänster säger ju att vi bara försvarar oss. Det gör de inte. De går ihop och ser att man kan. Du har inte fått vara med nu på länge. Jag håller med. Vi måste börja prata om politik här. För att man får inte, det låter som att nazism är någon slags ond ande som i Sagan om ringen, då, som svävar omkring och tar folk och besätter folk. Ja. Men nazism och fascism, rasism, det är politiska tankar. Och det har en politisk grund att de växer sig starka nu. Och där tycker jag att Mona Sahlin och alla de andra liberaler här, va, har en fruktansvärt stort ansvar. För det finns massa skäl att vara arg idag i Sverige. Va? Hög arbetslöshet, osäkra jobb, bostadsbrist och den galopperande ojämlikhetsrevolution som har pågått i 30 år. Den grundlades när stort sett hela den politiska eliten var överens om att sluta prata klassfrågor och släppa fri nyliberalismen. Detta lastar du Mona Sahlin för, till exempel. Hon är en av dem som var ledande. Hennes första åtgärd som minister var att försöka driva igenom ett strejkförbud. Men det är väldigt intressant att en av dem som nazismen och rasisterna hatar som allra, allra mest sitter här. En som försvarar bögar, lesbiskas, svartas, allas rättigheter. Och så har du mage att göra en debatt om politik till att försvara att då har nazisterna någon slags anledning att växa. Men tror du inte att det finns sociala skäl till att de växer? Att ni har gett upp debatten, att ni har vikit er för nyliberalismen. Det är alla partier, det här är väl ett parti. Det är ju alliansens fel, inte hennes. Men alltså, vem var regeringen 1990? Du lastar, Roger, det är ett fel då. Nej, det här är ju befängt. Arbetslösheten sjunker. Men problemet är att hela den här klassdebatten, det är precis det här som de använder för att gå ut och göra de där molotovcocktail. Det är därför de angriper Migrationsverket. De har ingen respekt för de här tjänstemännen. När det gäller nazism, får jag bara säga när det gäller nazisterna. Det fanns en bild innan jag kom hit att Säpo struntar i dem. Absolut inte. De har ett uppdrag att kartlägga och följa dem, och det räcker att de planerar eller skriver i sitt manifest att de ska göra någonting, så har de rätt att haffa dem. Har du någonting som du nu vill ändra på för att komma åt nazisterna idag? Det viktigaste, det var det jag inledde med att säga, jag är skolpolitiker, det är vardagsrasismen och den här främlingsfientligheten. Och tyvärr, jag hoppas att både Sossan och Moderaterna står bredvid Folkpartiet och tar debatten mot främlingsfientligheten. Okej, vi ska prata mer skolpolitik nu och vi går vidare i programmet. Tack för att ni var med. Tack så hemskt mycket.